Ja, här är Kinapodden i P1 om motstånd, markeringar och meningsskiljaktigheter. Vilken roll kan Kina spela i talibanernas Afghanistan? Vad har Kina med översvämningarna i Kambodja att göra? Och hur är det med motståndet när Kina får mer inflytande i omvärlden? Det är Kinapodden i P1 lite specialförpackning. Välkomna, Helene Benno heter jag. Den som har hängt med hela dagen vet att vi sänder direkt från Kulturhuset i Stockholm i appen och på webben. Ni andra, det är bara att lyssna som vanligt. Vi ska säga också att den som vill ställa frågor kan göra det genom att gå in på menti.com. Och nu kommer en kod, så det är bra om ni har papper och penna eller något. 81907019, alltså 81907019 för den som vill ställa frågor på menti.com. Hej Anna Sahlberg. Hej Helene. Kina-kommentator. Och hej Björn Djurberg, vår Kina-korrespondent som är i Peking. Hej, hej. Och hej Peder Gustafsson, Asien-korrespondent med från karantän i Thailand. Hej Helene. Hej. Era vardagslägen är lite olika kan man säga. Verkligen. Ja, Hanna, du är just tillbaka från en sommar med både jobb och semester. Men du håller ju koll hela tiden, det vet jag. Vad som har hänt i Kina i sommar tror du att vi andra kanske har missat? Jag tror ingen har missat hällregnen i Zhengzhou till exempel. Ja, vad har vi missat? Vi kanske ska komma till det. Vi har missat en del djurstories kanske. Ja, den ska vi följa upp såklart. Peder, du sitter ju alltså i karantän i Thailand och det är inte första gången. Hur länge är det den här gången? Ja, men det är fortfarande en standardlängd på 15 dagar som man ska befinna sig i karantän innan man blir insläppt i landet och friskförklarad. Och Björn, du har ju faktiskt jobbat ett tag. Du har haft semester och jobbat ett tag. Vi brukar ju prata om vad som trendar på den kinesiska motsvarigheten till Twitter, Weibo, här i Kinapodden. Vad är det just nu? Afghanistan är rätt hett faktiskt. Weibo, alltså, som du nämnde, då, man kan jämföra med Twitter, det är ju väldigt hårt censurerad plattform. Så att Afghanistan tillåts vara ett hett ämne är väl ett tecken gott som något. Och det passar ju bra att du säger just det, för att det här avsnittet av Kinapodden, det handlar ju alltså om Kinas relation med omvärlden. Och vi ska förstås börja med just då Afghanistan, grannlandet. Gränsen dit, den är ju bara 7 mil drygt. Och häromdagen så intog ju talibanerna Kabul. Och det har kommit starka ord både från EU och andra delar av världen. Men Björn, du var ju lite inne på det. Hur är reaktionerna från Peking? Reaktionen från Peking är att man gav rätt mycket stöd åt talibanerna. Man var ju snabbt ute, får man ändå säga, kanske först av alla, på att inte officiellt erkänna talibanerna, men alltså en bra bit på vägen kan man ju ändå säga. Hua Chunying, alltså talespersonen för kinesiska UD, sa någonting i stil med att vi respekterar det afghanska folkets vilja och val, va? Eller något sånt där när det handlar om det här övertagandet som vi såg. Men samtidigt så har ju Peking och kommunistpartiet varit väldigt tydliga, tycker jag, i sitt budskap. Alltså att man uttrycker det här stödet, men att det är ett villkorat stöd. Det vill säga att man är orolig för religiös extremism och säger då att ja, vi kommer stödja er, men ni får liksom inte bli en grogrund för religiös extremism som skulle kunna påverka Kina negativt. Och det här är ett budskap som har kommit igen flera gånger, så att man återupprepar det här då på något vis. Och då kan man säga, har man passat på, förutom då att försöka navigera med det nya eventuella styret, då, talibanstyret i Afghanistan som det ser ut att bli nu, då, så passar man ju såklart på att kritisera USA. Och det har ju varit många ord i stil med så här, ja, USA är en papperstiger då, för att nämna en klassiker. Wang Yi, utrikesministern, var väl den som var mest liksom, milt uttryckt, och han sa att det här snabba tillbakadragandet har skapat stora negativa konsekvenser, tror jag han uttryckte. Björn, jag måste fråga dig, för du bor ju mitt i Peking och du träffar jättemycket folk. Vad säger folk som du möter om det här? Jag har inte varit ute och pratat med folk på gatan än om det här. Men jag har ju följt liksom läget, och det som har varit intressant, tycker jag, är liksom den stora uppmärksamheten som ändå finns i media och i sociala medier, och den rätt förvirrade
debatt, tycker jag man kan säga, som pågår där. För att det finns ju en rätt stor motsägelsehet. Alltså, här har vi då liksom kommunistpartiet som vill samarbeta med talibanerna uppenbarligen då i någon form. Talibanrörelsen har ju är ju ökända för att vara religiösa fundamentalister. Va? Alltså, det är den typen av rörelse som man från Pekings sida alltid har varnat för och använder då till exempel som förklaringsmodell för sin repressiva politik i exempelvis Xinjiang då i västra Kina. Björn, vi ska släppa in Hanna och Peder också. För att, och du var ju inne på det, redan innan talibanernas övertagande så förhandlade Peking med dem. Kinas utrikesminister, som du var inne på, Björn, Wang Yi, han träffade en talibandelegation på 9 personer redan för några veckor sedan. Ja visst, i Tianjin. Ja, och det här är ju något som har ifrågasatts från flera håll. Så jag tänker, om vi lägger lite grund genom att gå bakåt i tiden. Vilka intressen har Kina haft i Afghanistan, Hanna? Ja, jag vill ju först och främst nämna att man har intresse då politiskt som ett grannland. Ska det bli eller ska det inte bli en grogrund för terrorism? Ska de eller ska de inte skydda eventuella uiguriska separatister med hemhörighet på andra sidan gränsen i Kina? Men ekonomiskt så kan man ju inte glömma den här stora koppargruvan i Ainak, och det sägs vara världens största oexploaterade kopparfyndighet. Och det är en gruva då som ett kinesiskt bolag i många år har haft rättigheter. Jag tror att det är 30 års exploateringsrätt på. Ovanpå det så ligger det en antik buddhistisk gravstad, vilket gör att de som vill skydda afghansk kultur tycker att det är jobbigt att man ska gräva ut den här gruvan. Där kan man ju tänka att en talibansk kulturminister kanske har en annan approach, om de inte har ändrat sig från när de sprängde jättebuddor till exempel på den tiden. Men i praktiken så har man inte kunnat använda den här koncessionen då, utan för att säkerhetsläget är så dåligt i Afghanistan. Så att ett förbättrat säkerhetsläge i Afghanistan skulle ju kunna ge en vinst för Kina om det kan stabilisera, om Kinas stöd till talibanerna nu kan, som man säger, bidra till en fredsprocess. Man säger att man stöder alla parter, man säger att man stöder Ashraf Ghanis sida, alltså exilregeringen också. Så att kan man bidra till en stabilisering, vilket är det som man säger i retoriken, då finns det också ekonomiska vinster potentiellt att hämta från Afghanistan. Men du, om vi hänger oss kvar lite vid det här mötet mellan utrikesministern och talibanerna. Varför var det så viktigt för Kina att få till det här mötet? Man såg ju åt vilket håll det gick. Man såg att talibanerna ryckte fram och tog större och större delar av Afghanistan. Och naturligtvis vill man prata med den vinnande sidan, det är ju självklart. Och eftersom Kina har den här praktiska utrikespolitiken då, att, som bygger på att sköt egna interna angelägenheter och lägger inte i våra, så betyder det att om man kan komma överens om att talibanerna inte stöder uiguriska separatister som skulle kunna hitta en bas i Afghanistan, så kan man välsigna den regering som man då säger att folket i Afghanistan har valt. Nu har de ju inte röstat om talibanerna, men det bryr sig Peking inte om. Vilket system ett land använder för att få fram en regering, utan Pekings stil är alltid att stödja den sittande regeringen. Så det är en sorts byteshandel det här lite grann. Björn, på vilket sätt kan Kina ha räknat med den här utvecklingen när USA lämnade nyligen? Alltså att USA skulle lämna någon gång har man nog förberett sig på väldigt länge, för de signalerna har ju funnits i minst 10 år i alla fall. Och därför har de också trappat upp möten med talibanerna, och så därför så hade man nog en rätt väl utarbetad strategi som vi har sett nu då spelas ut de här dagarna. Sen tror inte jag man är jättenöjd att det gick så snabbt. Alltså, det är ju lite ambivalent det här med USAs närvaro i Afghanistan som den har varit, för att jag menar lite pest och kolera, för att, men samtidigt som USA är liksom upptagna där och på något vis ändå stabiliserar regionen för att man hade så mycket trupp där tillsammans med NATO, så vill man inte heller ha amerikansk trupp så nära sina egna gränser. Men nu när man då dras tillbaka, det finns ju en stor potential för att det ska bli oroligt och framförallt att det ska få spilla över på andra länder i regionen som ju är kanske viktigare för Kina än Afghanistan är. Så att liksom, man är rädd för vad det här ska, alltså, som Hanna var inne på, stabilitet är alltid det som kommunistpartiet vill se. Gärna liksom, i sitt närområde som man kan planera då ut efter detta. Du var ju inne på det här med andra länder. Hur kan andra länder vilja påverka Kina när det gäller deras roll för att få slut på det här långvariga kriget?
Nej, men jag tror att USA gärna skulle vilja se att Kina tog en stabiliserande roll. Alltså, på det här, på ett sätt så har ju USA och Kina liksom gemensamma intressen här. För ingen vill ju se ett ostabilt Afghanistan egentligen. Sen så finns det ju någon typ av någon berättelse eller någon propagandahistoria som går runt här i Kina nu, att liksom USA försöker lura Kina att gå i samma fälla och liksom investera och gå in i Afghanistan allt för djupt. Men det är den fällan kommer inte vi gå in i och sådär. Men jag tror vi kommer se på något vis ett stort retoriskt stöd för vem det är som kommer styra Afghanistan oavsett vem det blir. Va? Men sen de här investeringarna som Hanna var inne på, alltså, det är väldigt oklart i dagsläget tror jag på... Ja, det kommer nog vänta om vi innan vi får se stora liksom investeringar i Afghanistan. Men oavsett läget. Hur länge vi får vänta, tänker jag, Hanna, vad säger Kinas agerande i och med och mot Afghanistan om hur det kan fungera på andra ställen och i man andra situationer? Man lever ju upp till sin utrikespolitiska doktrin där man säger att ni sköter erat, vi sköter vårat. Vi respekterar eran sida, om den har skägg, om den inte har skägg, hur den än ser ut så är det erat val. Och mot det så vill vi att ni ska inte lägga er i eller kritisera oss. Och det är ju Afghanistan ett bra exempel på. Sen är det ju högst osäkert vad som kommer komma ut av det här, om det någonsin blir exploaterat av kopparen. Det vet ingen. Just i dagsläget är det ju svårt för kinesiska ingenjörer och arbetare att verka i Pakistan där man har utsatts för terrordåd. Sådana saker är något som verkligen oroar och irriterar Peking, och man vill verkligen att regionen ska stabiliseras. Där kan ju det spela in om talibanerna skulle också visa sig vara så att säga kan korrumperas av kinesiska infrastrukturpengar till exempel, om det kan få dem att bli mer kompromissvilliga och mer en sån regering som är lätt att prata med. Men det är ju helt spekulativt. Vi vet inte alls vad talibanerna kommer göra med sin makt den här gången. Peder, vi hörde Hanna var inne på Pakistan här, och du bevakar ju Afghanistans grannar, Indien och Pakistan. Hur är kommentarerna och reaktionerna där? Ja, men det finns ett gemensamt ord här, och det är att man vill ha en stabilitet. Så i Pakistan så väntar man nu för att se hur Afghanistan och hur talibanerna kommer att organisera en eventuell framtida regering. Samtidigt så är det så att man är väldigt rädda för att det ska bli oroligheter i hela regionen. Så därför så har till exempel då idag Pakistans utrikesminister varit i samtal med bland annat Kinas utrikesminister om att man vill ha någon slags konsensus från länderna i regionen när man väl godkänner eller erkänner den kommande talibanska regeringen. När det handlar om Indien så ska man väl säga det att de är väl de som är mest oroliga nu när USA är borta ur Afghanistan, eftersom Indien, det är ju inte helt okänt att Indien och Kina är inte bästa vänner, och man vill gärna inte se att det blir allt för stor kinesisk inverkan på Afghanistan, samtidigt som man också vill att det ska vara lugn och ro i Afghanistan så att det inte blir en massa terrorgrupper som kommer därifrån och drar in i Indien. Så att, ja, just nu är det en vänta och se-läge. Och det verkar ni ganska överens om alla tre, att det är vänta och se. Och det är också många länder som ska tycka och tänka och många parametrar. Men Hanna, vill Kina att kriget i Afghanistan ska ta slut? Ja, det vill man. Och varför vill man det? Därför att det är bekvämt. Då finns ju till och med en eventuell möjlighet att handla. Och det brukar vara topprioritering, och det är ju också det som man hela tiden upprepade gånger säger. Den kinesiska retoriken handlar ju helt om att vi stöder båda sidor eller alla sidor i Afghanistan. Vi vill att ni ska hitta en fredslösning. Vi stöttar er på ett positivt sätt. Vi är beredda att hålla samtal med alla. Det är den officiella andan man har talat med talibanerna, men naturligtvis har det blivit mer och mer brådskande när man har sett hur framryckningen av talibanerna har gått. Och vi vet inte vilka löften om gåvor som till exempel finns till talibanerna än. Vi får se. I ett annat land, i ditt bevakningsområde, Peder, Myanmar, där tog militären makten väldigt brutalt för ett halvår sedan. Och idag så kom nyheten att det nu är över 1000 döda. Hur har Kina hanterat det här, tycker du?
Ja, men där har ju Kina, precis som man gör nu i Afghanistan, att man vill ha lugn och ro vid sina gränser. Så därför så har man ju sagt att det här handlar om inre angelägenheter i Myanmar och det är inte upp till oss att lägga oss i det här. Man vill ju ha en så stabil granne som möjligt. Samtidigt så har ju Kina tillsammans med Ryssland varit det land som har blockerat de flesta och de flest långtgående förslagen i FN till exempel till sanktioner. Och det har ju då skickat signaler in till Myanmars folk att Kina inte bryr sig om dem. Och det har i sin tur skapat en större bild mot Kina att Kina säkert visste om att Tatmadaw, som militären kallas, skulle ta makten. För man kan inte göra så utan att Kina visste om det. Och därför så finns det en misstänksamhet mot Kina bland folk idag i Myanmar. Och om vi går lite utanför Myanmar, hur har Kinas tystnad uppfattats av världssamfundet efter vad du har sett? Ja, alltså Kinas tystnad tolkas på det sättet att man har någon slags kontakt med militären i Myanmar. Det är det enda som man säger. Sen vill man inte komma i clinch med Kina när det handlar om Myanmar. Någon sorts kontakt med militären i Myanmar, säger Peder Gustafsson här. Hanna, vad har Kina att vinna eller förlora på att markera mot militärregimen i Myanmar? Ja, att det är en militär regering och inte en demokratiskt vald regering är ju ingenting som Kina vill markera emot, eftersom man vill inte att någon ska markera i omvärlden mot att Kina inte har en demokratiskt vald regering. Så att det spelar ingen roll. Men att de sitter där gör ju att de är viktiga. Man vill ligga i framkant, man vill naturligtvis veta vem som kommer ha makten i ett land. I Myanmar så finns ju viktiga investeringar i en väldigt stor kraftverksdamm till exempel. Den har, först har man öppnat för det här, sen har regeringen under Aung San Suu Kyi valt att trycka ner den här processen och stoppa dammen. Och det här, sådana intressen har ju Kina. Det finns energiintressen, det finns gaspipeline. Det finns många sätt som Kina kan tjäna pengar och dra nytta och stärka sin egen energisäkerhet genom Myanmar. Och den som säger det här, det är Hanna Sahlberg med i Kina-podden från Kulturhuset i Stockholm. Det är också Björn Djurberg från Peking och Peder Gustafsson från karantän i Thailand. Och det här med karantän för oss in på covid-19 osökt. Runt om i världen så hålls det ju koll på deltasmittan och vaccinläget och sådär. Björn, hur är det med smittläget i Kina? Just nu så verkar det ha lugnat ner sig en del. Alltså det har ju varit en rätt, ja, i kinesisk kontext, en dramatisk några veckor nu när delta-varianten har spridit sig runt om i landet och via turister från då Nanjing ursprungligen. Och det här har beskrivits som det allvarligaste läget sedan Wuhan egentligen, när det började för 1,5 år sedan. Men liksom antalet rapporterade fall har varit väldigt få om man jämför med liksom andra länder där det kan vara tusentals per dag. Va? Men här i Kina har det handlat om 100 fall per dag kanske när det var som mest. Så det är ju inte många så. Men alltså den här nolltolerans man har på i stora konsekvenser, så det har ju stängts ner väldigt mycket, införts många restriktioner. Det har stärkts upp återigen då, utifrån uppmaningar från myndigheter och från Xi Jinping, också generalsekreteraren. Och intressant tycker jag, alltså det har liksom dykt upp en debatt också om den här strategin, om den här nolltoleransstrategin. Zhang Wenhong, som är en rätt profilerad läkare, han skrev en artikel för några veckor sedan som fick stort stöd då, kan man ju säga. Den spreds väldigt mycket och den här artikeln var liksom en nyansering av den här strategin. När ska Kina lära sig att leva med viruset? Liksom, ungefär som att när vi har vaccinerat tillräckligt många, då blir det som en influensa. Men det som har hänt nu de senaste veckan ungefär, det är att Zhang Wenhong, den här läkaren, han just nu under utredning för plagiat, tror jag det är, för 20 år sedan. Så det är en gammal synd som verkar ha kommit tillbaka. Och sen plagiat? Men vad är det för plagiat? Ja, nej, men det är ju inte kopplat på något vis till covid eller till corona, utan det här, man skulle kunna gissa att det är en typ av smutskastning för att då få tyst på den här läkaren, eftersom man också kritiserades av vice hälsoministern, tror jag, någon vecka innan. Så att det finns liksom
en tydlig uppslutning nu kring den här nolltoleransstrategin igen efter att Xi Jinping har varit ute och sagt så här, nu blir det så här, vi håller fast i vår linje, vi kommer inte lätta på några restriktioner eller välja någon annan kurs just nu. Det här har tjänat oss väl, vi kommer fortsätta på den riktningen. Så just nu så ser väl Kina ut att fortsätta ha de här väldigt hårda restriktionerna gentemot corona. Peter Gustafsson, i ditt område där ökar antalet smittade på flera ställen, bland annat i Indonesien, Thailand, Vietnam och Filippinerna. Hur är det med tillgången på vaccin? Ja, men det är väldigt olika. Alltså, och det är långt ifrån god tillgång på vaccin, måste man nog säga. Kina har ju varit väldigt generösa här med att förse många av de här länderna med doser av vaccin i någon slags vaccindiplomati. Men det är långt ifrån tillräckligt för att man ska få någon slags skydd. Man säger att ungefär i Sydostasien just nu så är det ungefär 10% som har fått vaccin, och det är ju långt ifrån vad man behöver ha. Sen finns det vissa länder som där befolkningen är kritiska och misstänksamma mot det kinesiska vaccinet. Och där är det så att där vill man inte ta det vaccinet, utan man vill hellre ha ett vaccin som är producerat i ett västland. Hanna, Peder sa ju här att Kina har varit generösa när det gäller vaccin. Hur fungerar Kinas vaccinationsdiplomati när det gäller att vinna vänner? Xi Jinping sa väldigt tidigt att man skulle betrakta kinesiska vaccin som man lyckades utveckla som en allmännyttig resurs för världen. Det sa han i FN-sammanhang när man diskuterade pandemin initialt. Och det förpliktigade ju. Sen har vi sett hur man både har sålt och skänkt vaccindoser då, och ofta i en kombination, så att länder som får också köper, alltså att man etablerar det här samarbetet. Och hur framgångsrikt det har varit, det har ju varierat. I flera sydostasiatiska länder så har vi ju sett en initial tacksamhet, kan man väl säga, och sen när man har på något sätt fått sitt lite på det torra och delta-varianten dessutom har kommit, som en av de kinesiska vaccinsorterna ger relativt svagt skydd emot. Det ger fortfarande ett över 50% skydd enligt en studie som blev uppmärksammad som gjordes i Brasilien. Men det är svagare än det skyddet man får ifrån de utländska vaccinen. Och det har ju gjort att de som har pengar har velat liksom fasa in de andra dyrare vaccinen, som också kräver kanske i vissa fall då, mer komplicerad förvaring än de kinesiska. Så att det är olika i olika länder hur det här har slagit ut. Men tacksamheten har väl minskat i och med att delta-varianten har fortsatt att orsaka utbrott, så att det känns tryggare med andra vacciner i många fall. Om vi tittar utanför tacksamheten då, Björn, både Hanna och Peder pratar ju här om olika länder. På vilket sätt kan Kina använda pandemin rent av och vaccinet för att flytta positionerna i specifika länder? Jag tror man ska komma ihåg att i början av pandemin och också nu, alltså det är ju inte så att alla har jättegod tillgång på vaccin. Så att Kina har ändå kunnat erbjuda, antingen då som gåva, men i de flesta fall att sälja vaccin till väldigt många länder som annars hade fått vänta betydligt längre. Och det här är ju ändå vaccin som många studier har visat, även om inte de har varit så transparenta alltid hur de har genomfört de här studierna, men att de har liksom en effekt. Och WHO säger ju också att de har mycket bättre än att... Alltså det här är ju effektiva vaccin, va? Sen är ju allting relativt. Men så att om det är bra vaccin som funkar, så är det ju väldigt bra goodwill som säkert kan leda till andra affärsuppgörelser och politiska uppgörelser i största allmänhet. Men det hänger ju på att det funkar, annars kan det ju snabbt bli tvärtom. Och då apropå goodwill och transparens, så har det ju varit mycket fokus på själva uppkomsten då av coronaviruset. Att det möjligen skulle ha läckt från ett laboratorium i Wuhan. Och en WHO, alltså Världshälsoorganisationens delegation, de var där i vintras. Och då kom de med en rapport som både motsade det och fick kritik. Hanna, hur beroende är såna här multilaterala organisationer och de länder som är med i dem av Kina? Ja, både FN och WHO och andra grupper är ju naturligtvis beroende av det stöd man får från Kina. Även om i WHOs fall så överväger ju det amerikanska stödet väldigt mycket det stöd man får från Kina. Men om man jämför med innan Kina blev så rikt som man är nu,
så kan man ju se att det kinesiska inflytandet har ökat väldigt mycket. Sen skulle man ju från kinesiskt håll säga att det är naturligtvis proportionerligt. Vi har en väldigt stor del av världens befolkning och mycket medicinsk kompetens. Varför skulle vi inte väga väldigt tungt i WHO? Det är helt naturligt i en samarbetsorganisation. Och det är ju också premissen för besöket. Man kan inte tvinga sig på ett land genom WHO och göra tvångsinspektioner till exempel, utan det bygger ju helt på att man har förtroende. Hur använder Kina det här då? Eller hur kan de använda det? Ja, Kina sätter ju väldigt tydliga gränser i nuläget för forskningsresultat. Forskningsresultat som har att göra med covid är helt klart belagda med restriktioner. Och jag tror inte att vi har fått veta allting som är värt att veta om vad som hände i Wuhan, långt därifrån. Frågan är nu, kinesiska myndigheter har sagt att man kommer att ge tillgång till frysta blodprover när en viss tid har gått. Det finns administrativa regler för det här. Men det skulle möjligtvis vara en nyckel till att få veta mer om pandemin. Men det beror helt och hållet på goodwill. Man kan inte komma och tvingar dem att öppna sina arkiv. Men Björn, vad skulle det betyda för Kinas inflytande om något sånt här visar sig vara sant? Ja, alltså eftersom man har hela tiden förnekat då nästan rakt ut att den här pandemin, det går ju mer åt det hållet att man säger att ja, det har inte börjat i Kina, va, oavsett på vilket sätt det har börjat. Alltså, då skadas ju det förtroendet hot mycket om det skulle komma fram bevis som bevisar motsatsen då. Men alltså jag har ju svårt att se att Peking egentligen skulle erkänna ansvar här oavsett hur de här eventuella då bevisen skulle se ut. Alltså framförallt för sin egen befolkning så skulle man ju spinna det på något annat vis. Och jag tror det kanske är en svår fråga just nu som Hanna säger. Alltså det bygger på förtroende. Nu har ju Kina sagt väldigt tydligt att man kommer inte släppa in WHO igen för att göra de typer av studier de vill göra nu i fas 2 för att ta reda på ursprunget då. Det är inte aktuellt alls, så att det kanske det är en icke-fråga till slut som bara kommer rinna ut i sand. En svår icke-fråga. Och det är ju många virus som vi aldrig har fått veta varifrån de kommer, HIV-viruset till exempel. Ja, men då tar vi ett annat område där Kinas inflytande har stor betydelse också, nämligen klimatet. I sommar så har det ju varit översvämningar både i Kina och på många andra ställen. Och översvämningar kopplas ju ofta till klimatet. I Thailand, där du är Peder, och länderna runt omkring så har det varit översvämningar under flera år och de har ökat. Och en av anledningarna till att det är så många människor som drabbas av översvämningarna i de här länderna, det är kinesiskägda dammar. Kan du förklara, Peder, hur det där ligger till? Ja, men det är framförallt längs Mekongfloden som det finns dels väldigt mycket folk som bor där, men också att man har byggt väldigt många dammar och som hindrar flödet utav vattnet att komma fram på ett naturligt sätt. Och det här påverkar naturligtvis alla de som bor där längs floden. Nu handlar det inte bara om att det blir översvämningar, utan det handlar också om att folk klagar över att det är för lågt vattenstånd i Mekongfloden. När det är högvatten i Mekongfloden, då driver vattnet ut i risfälten och ser till att det kommer gödning ut där. När det är för lågt vatten, ja, då blir det ingen risskörd det här året. Men är det mycket protester mot de här dammarna då? Ja, det har varit protester, till exempel i Thailand. Jag var själv uppe och träffade några i norra delen av Thailand som demonstrerade mot de här dammbyggena. Och de blir ju då numera omhändertagna, som polisen säger här i Thailand, för att de störde ordningen. Så att det är ju inte så himla lätt längre att protestera mot de här sakerna. Men det är ju faktiskt så att det ställer till väldigt, väldigt mycket de här dammarna. Peder pratar om Mekongfloden. Du har ju åkt där, Hanna, och sett de här dammarna. Hur ser det ut? De är ganska imponerande och man kan ju känna en hisnande känsla när man ser den här Asiens livsnerv liksom tämjas av stora betongkonstruktioner. Och det är mycket djur till exempel som riskerar att försvinna och hela sätt att leva. Plus att man kan ändra klimatet och sådana saker, mikroklimatet i området. Men
Man måste ju komma ihåg att reaktionen på kinesiska dammar blir olika länder. Peter nämnde att i Thailand så kan man höra protester mot det här. Det beror på att Thailand har en ganska hård attityd mot Kina ibland. Man har råd med det. Medan i Laos till exempel, där det byggs väldigt mycket kinesiska dammar, där har inte befolkningen råd att göra det. Laos är en diktatur. De som styr får massor med pengar ifrån Kina, från kinesiska dammbolag. Det är väldigt korrupt. I Kambodja till exempel har vi sett en utveckling under de senaste åren mot ett styre som är mycket mer auktoritärt och där man har också starkt stöd ifrån Kina. Hörrni, vi ska ta en lyssnarfråga innan vi börjar runda av här. Det gäller er alla tre, ni som jobbar på andra sidan jorden. Hur löser ni tidsskillnaden? Björn, om vi börjar med dig. Kort. Kärnfullt. Det går inte att lösa, utan man får den mån det går kanske börja jobba lite senare på morgonen, förmiddagen, och för att då räkna med att jobba sent på kvällarna, som idag. Och Peder, hur är det med dig? Ja, men jag tycker att det är en fördel att man är 6 timmar före Sverige, för då hinner man liksom starta igång och är redan i farten när Sverige vaknar upp. Men sen är det precis som Björn säger, det blir långa dagar också. Hanna, du har bott många år i Peking. Hur löser du tidsskillnaden? Var frågan? Jag fick ett gott råd från en erfaren tysk korrespondent under mitt första år. Och det var att korrespondentens kväll, den är på morgonen. Så ungefär som Björn har löst det, att ska man klippa håret så gör man det 9 på morgonen istället för att vänta till senare. För då har man fullt upp med ekot. Och det har förstås kommit fler lyssnarfrågor och de kommer vi att ta i kommande Kina-poddar. Vi ska runda av. Men jag måste ju fråga bara en sak till innan vi slutar. De 14 Yunnan-elefanterna som har varit på vandring i över 1 år, de har på kuppen blivit virala över hela världen. Snart är de hemma, eller de kanske till och med redan är hemma. Vi pratade om dem i våras. Hanna, vad har den här elefantflocken ställt till med? Jag tror att Björn har bäst koll, för jag kommer precis utramlande från semestern. Och dessutom har Björn, vet jag, han har njutit av svampskörden i Yunnan. Så jag tror att Björn har det absolut bästa kollen på elefanterna. Ja, men Björn, hur är de hemma och hur har det tagits emot i så fall? De är hemma, tror jag. Jag såg att de ska ha korsat på något vis gränsen till det här reservatet där de egentligen är hemma nere vid Sichuanbanna. Alltså gränsen mot Myanmar nästan då. Var det för en vecka sedan kanske, drygt. Och jag såg inga elefanter när jag var nere och plockade svamp i Yunnan den här svängen, så att det kanske var tur eller otur, vad vet jag. Uppmärksammade har de varit i alla fall. Många fina bilder där de ligger och vilar och ser jättegulliga ut. Jag tycker att de uppmärksammade elefanterna, de får runda av vår del av den här sändningen från Kulturhuset. Kinapodden@sr.se för den som kanske har några fler frågor som vi kan ta upp senare. Hanna Sahlberg, Kina-kommentator, Björn Djurberg, Kina-korrespondent, med från Peking, Peder Gustafsson, Asien-korrespondent, hördes från Thailand, producent Kajsa Boglind, jag heter Helene Benno, Kina-podden i P1 på webben och SR Play. Tack för att ni lyssnat så länge.